Det är helt fantastiskt. Alltså det, första gången jag blev nominerad med Ove så var jag bara så här, nej men gud så kul. Och nu känner jag bara så här, fan vilken ära. Alltså tänk att få vara med och bidra till svensk film. Så känner jag. Och jag har ju alltid letat efter ett hem. Och nu känns det som att jag har fått ett hem. Inom svensk film, det känns fantastiskt. Jag är jätteärad. Fan. Vad tror du? Hur kommer det att gå? Vet du, jag bryr mig inte om det längre. Jag tänker inte så längre. Jag har liksom föråldrats, om man säger så. Jag säger att det spelar ingen roll. Det är liksom, vi gör det här tillsammans. Och vi vet alla hur kämpigt det är att göra film. Så att det kan gå hur som helst.